protect the bio container. One off, four remaining. What? What the fuck? Allt laggar! Bitch, I cannot see. 10 seconds to go. Biohazard container. Men! Dead! Dennis! Stop the hostiles from securing the container. 5 seconds remaining. The machine. Prevent further access to the biohazard container. Han har flyttat på sig. Oh. You got it. My brother. Fucking right in the pussy. Very good. Som jag svettades. De tar över! Bra, bra, bra! Gå in, gå in! Shit! Alla, what? Hallå! Köket! Nej, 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 Dennis, Dennis! Åh, oh, kniva mig! Nej, interrogation. Fan! Stick med jag. Jävla hora. Fan, jag såg henne där, fan. Fick jag inte henne, den jäveln? Åh, oh, jag... Åh! Oh. Åh, oh, drop shot! Det är samma där, det är samma, samma! Här kommer hon. Twitcha här. Fick henne. Ja, bra. Fick he barn också. Reload! Nytt. En i blue bar. Glass kommer där. Han springer iväg mot korridoren. Jag fick henne. Till vänster nu, Dennis. Fuse. Fick glass. Boxen set. Ah,
Fick han också. Han kommer här också. Trappan Dennis. Jaså, redan? Eller? Nej, jag hör han här hos mig. The bomb diffuser has been successfully deployed. Located the diffuser, destroy it. Ja, han är där ute, ja. Toxins in position. Fuck, you need to... wow. Eliminated. Mm. You need to destroy it. Shock at the plant up. Hon hade väskan. Reviva dig själv. Var på A. Jag tror vänster. Där. Located the diffuser, destroy it. Ta det bara lugnt. Jag ska döda honom nu. Fick du ner honom? Ta bomben. Ja. Yeah. Skitbra. Fan vad bra, Lulu. Det är fan. Jag vet. Jag är bäst.